100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i Olympiatravs Montén 2015 till ledningen 2 Bullship. Här kommer längre ut 6 Super G mellan hästar 4 Quango. Nummer 6 Super G tar ledningen in i den första kurvan, där bakom följer 2 Bullship. Framåt först i andra spår 4 Quango. Via tredje spår nummer 8 Muskelman GT som nu kommer ner 2 utvändigt. I rygg på ledaren följer 2 Bullship. Vi har favoriten 1 Rock Me som tredje häst i andra spår. Tredje invändigt har 3 Nobildi Poggio. Strax passering 500 meter med 6 Super G i ledningen. Halvvarvet kilometertid 11,3. Längre ner i fältet har vi sist, näst sist på innerspår nummer 7 Sio Happy. Sist i andra spår 9 Armando Kivitsov. Och sist på innen 5 Latest News. Det är nummer 6 Super G som leder med drygt 1300 meter kvar till mål. Först i andra spår vandrar 4 Quango. I rygg på ledaren nummer 2 Bullship. Där bakom andra utvändigt för 8 Muskelman GT. Tredje utvändigt 1 Rock Me. Vi passerar varvet på kilometertiden 12,0. Ledande 6 Super G strax ut på slutrundan har utvändigt 4 Quango. I rygg på ledaren 2 Bullship. Andra utvändigt 8 Muskelman GT. Tredje utvändigt 1 Rock Me som trea på innen följer 3 Nobildi Poggio. Sedan fjärde utvändigt i kön för 9 Armando Kivitsov. Näst sist i fältet nummer 7 Sio Happy, allra sist på innerspår nummer 5 Latest News. Då äntrar vi den sista bortre långsidan i dryga längdens ledning nummer 6 Super G som strax kommer och passerar 1500 meter. Nummer 1 Rock med på gång via tredje. 1500 meter gick på 12,8. Utvändigt ledare nu 8 Muskelman GT som kommer upp utvändigt ledande 6 Super G. Fram som 3a 1 Rock Me. Dessa tre ser ut att få en liten lucka till de övriga när vi har dem i slutsvängen. Det är mindre än 400 meter kvar och dryga längdens ledning för nummer 6 Super G. Nummer 6 Super G har ett par längder till ett Rock Me som kommer fram som tvåa. Klockan ringer för 6 Super G som har 200 meter kvar till mål. Jagad av ett Rock Me som är i andra spår där bakom. 6 Super G leder, har drygt 100 meter kvar. Ett Rock Me försöker att komma närmare men det går inte. Vi kommer att få Alexander Abrivard och Super G som inleder. Preliminärt resultat, lopp 1 GTs lopp Olympiatravs Montén, V4:ans första avdelning, preliminär segrare, nummer 6 Super G och Alexander Abrivard. 2 nummer 1 Rock med Josefin Ivehag, 3-8 Muskelman GT, Siv Emily Lövvold. Preliminär ordningsföljd 6-1-8. Super G är uppförd av Peter Johansson i Forserum, ägd av Joe Caccia, Frankrike. Tränad av V. Lacroix, riden av Alexandre Abrivard. Bienvenue sur le podium de la victoire pour les vainqueurs. Hjärtligt välkommen till vinnarcirkeln för dagens första prisutdelning. Hälsar vi segrarna här i Olympiatravs Montén. Prisutdelare är Åbytravets marknadschef Kent Hjelmund. Varsågoda.
Super G och Alexandre Abrivard var det som vann dagens första lopp, Olympia Travs Montén. Och när han vann, då blev jag ju så nervös vart Anders Lindqvist håller hus, du som ska hjälpa mig med franskan. Du fick springa. Jag fick springa för att jag var lite oväntat att han var så bra att han skulle vinna. Jag tyckte det såg ut att vara riktigt bra hästar med, men det var väldigt roligt för mig. För våran Etty Mirell och han har åkt tillsammans, det betyder att de har åkt bra. Ja, vad är det för kille som vann loppet? Det här är en av de absolut mest lovande jockerna. Hans pappa jobbade en gång i Ulf Nordin och vann Prix de Collier och var också väldigt duktig. Och den här, han kommer kanske att bli den allra bästa monjenjocken vi har i Frankrike. Rätt så ung kille som har vunnit enormt mycket pengar. Och när han var 16 år, när de andra killarna i skolan hade veckopeng, då körde han in miljoner. Ja, det gjorde han. Och imponerande vinnare idag. Ja, riktigt, riktigt bra. Han är en sån här kille som får väldigt bra fart på dem. Det stod och valde mellan att jag skulle använda honom och Gelormini som kusk idag. Så att han är väldigt duktig på att köra häst också. Ja, nu ska vi se om han hoppar av och kanske kommer hit för ett år. Du har ju faktiskt en egen tränad häst med idag. Det är stort. Ja, det är väldigt stort. Så att det blir väldigt, väldigt spännande. Får du ta över mikrofonen här och prata lite med honom? Jag får göra det. Jag får försöka se om vi kan få honom att komma hit. Det är lite fotografering här också. Alexandre. Oui, c'est toi après, c'est allé. Bravo Alexandre. Merci. C'est la première victoire en Suède. Oui, c'est la première fois que je venais et puis donc c'est la première fois que je gagne et c'est très chaleureux, ça fait plaisir. Ja, det är första gången han rider i Sverige och första gången han vinner och han är väldigt glad och rörd över det hela. Combien victoires total? Environ 450. 450, c'est pas mal. Et quel âge? J'ai pas encore 22 ans. Han är fortfarande bara 21 år gammal och vunnit 450 lopp. Och Sulky och Atli, combien victoires? Je dirais sur 450 150 athlés et le reste monté. Han har vunnit 150 lopp i sulky så han kan bägge delarna. Félicitations, bravo et encore bienvenue ici en France. Merci beaucoup.